Kom igjen, Ur! Ja, den går ned, det er greit! Kom igjen! Ja, nu börjar det närma sig två dagar kvar till 30-årsjubileet här nere i Monsterdalen i Monster Race Hometown. Och jag har tagit med mig programbladet från 1990 då vi körde på marknadsdagen på hösten där, 13 oktober. Och vilka spännande namn vi hade på bilarna på den gången. Vi hade 21 bilar. Bland dem fanns ju naturligtvis Big Boy One. Ja, vem kommer inte ihåg den vildaste av dem alla? Vild Arne Johannesen i sin Black Bastard. Och att inte förglömma Putte Patrik Tenbrak i sin Putte 2. Och våran speaker Conny Farman Karlsson som körde sin första Mean Farmer. Ja, visst var den häftig. Ja, hela startfältet var ju imponerande med alla dessa roliga namn. 21 bilar kom till start den gången. I år har vi rekord. Vi har till idag 30 bilar som ställer upp till start i tre olika klasser. Small size, mid size och full size. Och jag hoppas nu att ni inte missar denna fantastiska dag då vi firar 30 år med 30 bilar och massor av publik. Ni kommer väl? Vi låter måldomarna säga sitt, men det såg ju kanonbra ut.